Nu är det väl den gamla betongklubbarianten. Ja, det känns som att de är lagda i sjok. Ja, som Autobahn liksom har bara tjocka betongklubbar. Ja. Då vill jag säga att Autobahn tycker jag ändå känns rätt tråkiga på. Tänker du då? Vad var det här feta gruppen som jag körde i för? Ja, vi sitter här och åker från flygplatsen till Javadå. Ja, ja. Vad svarar du på det, Martin? Ja, rattens redare. Det är klart oklart faktiskt. Ja. Mycket oklart var vi på väg. Vi är på väg åt fel håll. Eller nu är vi tillbaka till det håll där vi kom. Ja. Vi åker. Vad det leder, det vet inte heller. Titta, här ser du henne? Kan du zooma in henne? Jättehärlig. Hon kanske kan hjälpa oss. Här, vi åker hellre än bra här i Ukraina faktiskt. Så nu stoppas vi här också. Hon bor.